Hej, mitt namn är Leopold. I den här videon ska jag visa lite kort hur man kopplar bort ett Microsoft-konto från din Windows 8 eller Windows 8.1-dator och väljer ett lokalt konto. Varför man kan vilja göra det kan vara att man inte vill använda sig av sin privata e-post som ett användarkonto på till exempel en arbetsdator. Börja med att svepa från höger eller ta musen och få den att få fram den här menyn. Det kallas för Charm Bar, om man minns rätt. Det borde heta någonting sånt på svenska. Välj då inställningar, heter på svenska, settings på engelska. Jag använder mig av engelska på datorn för att lättare kunna felsöka den. Så, svep från höger. Välj settings, under settings eller inställningar, så välj ändra PC-inställningar. Ursäkta. Under inställningar så välj att ändra PC-inställningar. När du får fram den här menyn så välj konton, accounts. Under konton så väljer du då att koppla bort ditt konto. På engelska heter det disconnect, på svenska blir det koppla ifrån. Nästa bild blir då att du ska byta till ett lokalt konto. Ett lokalt konto betyder att det är ett konto på just den datorn som du kommer använda dig av. Så mata in ditt nuvarande lösenord och sen klickar du på nästa. Här så fyller du i dina uppgifter, du väljer ditt användarnamn, du väljer ditt lösenord och du matar in lösenord igen för att bekräfta det. Och sen matar du in en ledtråd till ditt lösenord. När det är gjort så behöver du logga ut och logga in igen med ditt lokala konto. Jag rekommenderar också att man startar om datorn, för det brukar underlätta det här arbetet. Men det här var kort om hur man byter till ett lokalt konto från ett Microsoft-konto. Så, man börjar med att svepa från höger, välja inställningar. Man väljer att ändra datorinställningar. Man väljer konton. Under konton så väljer man att koppla ifrån. Och då kommer den här nya rutan upp, så matar man in sin nuvarande lösenord och klickar på nästa. Man matar in den informationen man vill ange, alltså ett användarnamn, lösenord, bekräfta lösenordet och en ledtråd till lösenordet. Man loggar ut och startar om datorn. Och sen är det klart. Då har du bytt från att ha ett Microsoft-konto till att ha ett lokalt konto. Tack för mig.